Nu är vi på toppen av Billingen, berget som ligger precis vid Skövde. Du har slalombacken här precis på andra sidan. Min både gamla hemmaklubb och min nuvarande hemmaklubb. Så att ja, där har jag gjort många åk. Jag tänkte att vi ska gå och ta en titt. Nu är vi på toppen av slalombacken. Har du stan precis nedanför. Jättefint på vintern när den lyser upp på kvällsträningarna. När satte du din fot här första gången? Kan det ha varit 94 kanske? Eller jag började nog åka tidigare än så, men gick med i klubben lite senare. Jag har någon film från klubbmästerskapet 95 eller något sånt där, jag vet inte. Då var man inte gammal. Etta, Emil Johansson, 54-86. Jag kommer ihåg första gången jag åkte upp i liften här. Jag var livrädd också. Åkte den här knappliften så fick stå mellan pappas ben på något sätt. Och det tyckte det var skitbrant då. Varför blev det skidåkning då? Jag misstänker att det finns andra sporter än alpint som lockar om man bor på den här. Det fanns väldigt många andra sporter. Jag provade nog på de flesta. Det var pingis, det var hockey och fotboll och allt möjligt verkligen. Jag hade väldigt snälla föräldrar som ställde upp och skjutsade mig och grejer. För jag kommer ihåg på tisdagar så hade jag nog hockey, pingis och slalom samma kväll. Jag bestämde mig nog när jag gick i nian. Eller året när jag började nian. För då lade jag ner med hockeyn och så tänkte jag att jag vill försöka komma in på skidgymnasiet. Jag kom inte in på skidgymnasiet från första början. Utan sen så visade det sig att ja, Tärnaby skidhem fanns ju som alternativ. Så att då kom jag in där sen i alla fall. Hur långt är det Tärnaby härifrån? Det är 110 mil och jag hade aldrig varit i Tärnaby innan jag tackade ja. Jag var väldigt sugen på att fortsätta åka skidor och jag ville kombinera skidåkning med studier och då föll det sig naturligt. Jag såg fram emot det väldigt mycket även om jag aldrig hade varit där. Förut hade vi faktiskt en sittlift, eller vi, det var nog innan jag föddes. Du ser den lilla liften börjar och sen den byggnaden till vänster. Så hade du en sittlift som gick upp till toppen. Men den vart nog för ranglig till slut så att de fick byta ut den. Det är absolut ingen pjåkebacke det här. Alltså du har ju lite allt, lite av varje skulle jag säga. Sen kanske du förstår också att varför jag tog mina första poäng i Santa Catarina där det är platt på slutet. För det, du visste såhär, det här känner jag igen. Det här känner jag igen. Jag känner mig som hemma. Vad lärde du på dina 4 år på skidgymnasiet, eller på skidhemmet? Man lärde sig självklart väldigt, väldigt mycket. Man fick ju tävla på seniornivå, tävla mot de bästa, André Myhrer och gänget. Då kom man och starta 140 sist på fisktävling och så körde Byggmark och gänget liksom startade topp 15. Det var ju rätt stort steg. Jag vet inte, jag tror jag var kanske 14-15 sekunder bak första fisktävlingen. Och sen så märkte man ju liksom att under årens lopp där så desto mer man tränade och liksom körde på målmedvetet, då kommer ju resultaten allt eftersom. Och det är väl det som speglat av sig under hela tiden, att jag känner att gör man jobbet och gör jobbet rätt så kommer utveckling. Och det är väl egentligen det som hängt med hela karriären. Vad är din största drivkraft? Varför satsar du på skidåkning? Mycket för att sporten i sig erbjuder så pass, vad ska man säga, man är ute i det friska och det kanske låter klyschigt, men så är det verkligen. Det är en ofantligt häftig miljö som vi befinner oss i hela tiden man är och tränar. Men sen är det nog mycket, drivkraften ligger i mycket att jag känner att jag kan utvecklas mer som skidåkare och jag vill se hur långt jag kan ta mig. Jag är ganska medveten om och tror på mig själv att jag kan ta mig dit jag vill och sen också att man vill bli bättre än den och den personen. När körde du din första EC? Jag körde min första EC när jag var 22 i Åre, alltså 2010. Det är 6 år sedan nu till hösten då. Låg sist efter första åket tror jag. Jag tog alternativväg. Jag hade ju några säsonger, jag gjorde nog bara en eller två starter och gick in med höga nummer och tog inte chansen och åkte ur. Ja, jag kände väl ändå att jag hade skidåkning i mig, men någonstans så kanske jag i slutändan inte riktigt var den skidåkaren som det krävdes för att prestera bra från höga nummer. Lika mycket som det är fysiskt och tekniskt så är det mycket mentalt. Hur har du resonerat kring den mentala aspekten vad gäller din skidåkning? Den är av största betydelse. Det är, alltså jag menar, titta på den här säsongen bara. Jag låg sjuk i körtelfeber i princip hela sommaren, förra sommaren.
gick in i den här säsongen, hade precis hunnit träna lite grann, hade inga bra testvärden på fystesterna och går in och gör min överlägset bästa säsong. Jag fick väl lite annat synsätt på saker och ting där man kom in, hade varit sjuk. Jag kanske inte satte lika mycket press på mig själv. Utan såg på saker och ting på ett annorlunda sätt och bara gick in och körde. Varför gjorde du det stora steg med år? Jag gick in med inställningen från dag ett den här säsongen att jag kör käpp och så jag ska vara snabbast dag ett och sen så ska jag vara snabbast varje träning efter det. Släppte lös lite, liksom körde bara. Sysselsätter du med när du inte, alltså under säsong, för att inte bara tänka skidåkning 24 timmar 7? Jag lyssnar väldigt mycket på musik. Jag gillar att stänga ut allting annat och bara sjunka in i en annan värld. Vad lyssnar du på då? Vilken genre? Allt möjligt, beroende på vad jag känner för. Jag har ju tänkt som så här, jag har ju redan pratat med Tommy om det här, för att hela det här konceptet med att de ska utveckla Billingehus här, satsa hundratals miljoner på de här utbyggnationerna. Tanken är att de ska söka SM-veckan 2020, tror jag det. Och vi kommer alltså få en skidbacke här som har 135 fallhöjdsmeter. Det krävs 140 för FIS-status att arrangera. Så att, jag tänker slalom SM här 2020. Vi bygger upp ett starttorn, bara helt enkelt. Så vet du vad du gör i sommar? Skottar. Exakt. Det blir barmarksträningen. Det som gör mig till en bra skidåkare, det är nog att jag, när jag tränar så är jag väldigt, väldigt fokuserad på det jag gör. Och jag försöker verkligen ta tillvara på varje träningspass. Och jag är väldigt analytisk av mig. Väldigt, väldigt analytisk. Både när det kommer till min egen åkning, alltså min teknik och förutsättningar i tävlingsbacke. Och allting, så att jag kan analysera allting väldigt bra och göra bra utvärderingar och applicera det sen på... Du är din egen tränare? Jag är mycket min egen tränare. Ja. Kan inte det slå fel lite igen då? Alltså att man överanalyserar så att man liksom gräver sig i en grop? Det kan man göra. Därför så måste man ha tränare som känner en, som vet hur man som fungerar som person, hur man fungerar i backen och kan gå in och bryta kanske det här mönstret ibland. Har vi en dogleg höger efter vi passerar två bunkrar. Jag känner att jag måste besikta banan lite här. Vem är du på besiktningen då? Är du som Herman Mayer och stannar sist? Eller är du Jens Byggmark och bränner igenom först? Det är jag, Mayer och Ramon Senhoysen som är kvar till sist. När tränarna står på, hör man på radion. 45 sekunder kvar tills ni måste vara nere. Och så blir det sista fem käpparna. Men är det en grej av det eller... Vill man vara sist? För jag tänkte, nu har jag lagt ner mer tid än de andra på att veta exakt hur banan är. Jag besiktar väldigt noga och sen så står man och köta lite också. Så det blir liksom lite av det ena och det andra. Vilket skulle du säga är säsongens höjdpunkt då? Är det Santa Caterina? Ja, många ringde mig på nyårsafton typ klockan 5 på eftermiddagen tror jag. Och meddelade. Du ska till Santa Caterina. Vi var där dagen innan och kikade lite på racet och sådär. När damerna körde såg ju hårt ut och tyckte att det såg ganska skönt ut. Sen så till dag två då, när vi skulle köra så hade de ju balkat ännu mer så att det var ju stenhårt. Och jag gillar när det är is och sådär, men man blir ju ändå lite... Liksom det är en stor hockeyplan liksom där ute och det är svårt att besikta nästan så isigt det var på vissa ställen. Jag hade kört sönder mina skidor i Frankrike, mina besiktningsskidor, så... Så jag fick låna Antons inåkningsskidor. Och sen så var det bara att plocka fram mina egna skidor sen då på racet. Jag gick över andra krönet där, tror jag det var. Och jag var lite sen in i den branten. Och jag tänkte så det var, nu får det bära eller brista. Det gick ju och sen släppte jag på ut. Och så hade jag planen sista delen av banan där det var
platta då. Där kände jag att det är ju verkligen mitt parti. Och där växlade jag upp ytterligare hela vägen in mot mål. Och jag tror det ligger på 2000 meters höjd, så det var rätt jobbigt så där. När det var 10 sekunder kvar, då det sprutade ju mjölksyra. Jag tänkte så här när jag gick i mål, så tänkte jag att ja, men det är gött. Så var mål även min andra världscupstart. Det är som när man satsar så otroligt mycket och ligger verkligen på gränsen. Det är inte alla gånger man tar sig ner. Jag tänkte inte ens tanken att det där borde varit bra. Den är inte dum. Oj, oj, oj. Jag tror jag ligger under med kanske 7-8 slag. Det är sista hålet, men jag tänker inte ge upp. Alltså nu har jag faktiskt gett upp. 4 slag efter det som var 4 minuter efter en slalomtävling ungefär. Så att... Bra jobbat. Mycket bra jobbat får jag säga. Nu är vi på väg hem till lägenheten här då. Ska byta om. Vi ska ut och träna sen så... Ja, kanske slå på en vinylskiva under tiden kanske. Jag vet inte om min flickvän är hemma, jag tror inte det. Jag har lite olika grejer här, vi har Kiss. Nu måste du köra hårdrock ju. Ja, vi måste ju faktiskt köra hårdrock. Jag älskar ju faktiskt Dire Straits. Ja. Men jag älskar faktiskt hårdrock mest. Då ska vi se, jag kan säkert leta fram något riktigt bra. Motley Crue. Too Fast for Love. Det är ju faktiskt en skiva som jag gillar väldigt mycket, den snurrar ofta. Sen här inne ligger ju faktiskt min nummerlapp från mina första världscupspoäng. Santa Catarina. Så ser den ut. Vad kan du berätta om Skövde som stad då? Hur var det att växa upp här? Det är en ganska mellanstor stad, så det är ändå liksom föreningslivet i stan. Det finns mycket utbud, liksom kan sysselsätta dig med det mesta som ungdom. Så att, som sagt, jag har hållit på med de flesta sporterna. En fin liten stad mitt på Slätta. Jag brukar träna här, det är rätt gött på sommaren. Framåt till kommande säsong så hoppas jag självklart på att fortsätta rada upp topp 30 placeringar i världscup och verkligen slå mig in där på allvar. Vad tror du krävs för att nå upp till dina mål? Det är mycket som krävs, både rent fysiskt och även mentalt, men ja, det är hårt jobb, det finns liksom inga genvägar, utan det är bara att fortsätta tro på det jag gör och köra stenhårt. Kommer du tävla i fler discipliner kommande säsong? Jag kommer fortsätta tävla i slalom, storslalom, och sen får vi se vad som händer. Och sen i februari så är det ju dags för alpina VM i Sankt Moritz. Vad tror du att det krävs från din sida att ta en av de där 4 platserna på herrsidan? Det är kanske framförallt slalomdisciplinen. Det krävs att jag tar ett steg till som skidåkare. Och att jag gör det varje tävling också. Att jag går in och verkligen, verkligen levererar. Är det en målsättning du har inför kommande säsong? Jag tog mina första världscupspoäng nu den här vintern. Och det är tufft att gå in och vara topp 4 bland svenskarna och ta en VM-plats. Det är klart det är jättetufft, men vad tusan, man måste sikta dit och så får man se vart man landar. Men nu närmast så väntar ju en barmarkssäsong och ser fram emot att ha tid på mig att bygga upp min kropp och verkligen förbereda mig för skidsäsongen som startar i början på augusti.